Vi ska nu titta på en konservburk. Hur långt är det runt om burken? Vad menar man då för någonting? Vad menar man när man pratar runt om burken? Hur långt är det runt om burken här uppe? Jo, det brukar vi kalla att det är omkretsen. Omkretsen är pi gånger diametern. Och diametern, den har vi inte, men vi har radien. Och radien är 3 i det här fallet. Så då har vi också diametern. Diametern är dubbelt så lång. Så det blir detta 3,14 gånger 6. Så slår vi det på miniräknaren. 3,14 gånger 6. Det blir det ungefär 19. Och vi ändrar det till ungefär tecken. Ungefär 19 centimeter är det runt om. Vilken geometrisk figur har den här etiketten? Då får man alltså ta och veckla upp det och kolla. Och vecklar man upp den så kommer den se ut så här. Den här etiketten. Det här sidan kommer att bli omkretsen. Kommer bli långsidan. Och kortsidan kommer bli höjden på burken. Höjden får vi. Den är 12 cm. Vilka mått har då etiketten? Jo, den har höjden 12. Och längden är alltså 19. Höjden är var lika med 12. Och omkretsen räknar ut den var lika med 19. Beräkna etikettens area då. Då beräknar vi sen arean. Arean av den här etiketten. Vi kan färglägga den. Här har vi etiketten. Ändrar vi till ett blått A. Är då lika med ena sidan är 12. Det är höjden. Och den andra sidan är 19. Var kommer de här siffrorna ifrån då? Var kommer de ifrån? Jo, höjden här är där. Det är den här sidan i höjden. Och i förläggen så är den röd. Sen hade vi någonting annat. Vi hade siffran 19. Sedan 19 kommer härifrån. Och det är den här sidan. Det är omkretsen hur långt det är runt om. Färglägger den här. Ni kan se detta ganska enkelt. Om ni tar toapapper, toarulle. Och så vecklar ni ut den. Så kommer ni se det att omkretsen runt om kommer att bli den här långsidan på etiketten. Sen ska vi svara på frågan. Vad är 12 gånger 19? Vad är arean? Arean blir 228. 228. Vad är det för enhet vi räknat i? Ja, det är centimeter, så det blir kvadratcentimeter.